Marcus, nu har du blivit 35 år. Det vore ju förfärligt om du inte fick dig en hälsning från en gubbe som du är morbror med. Och nej, nu diskuterar vi inte Getzlaf, den oduglingen. Nej, se, en björkomspojke har inte mycket att välja på, ska jag tala om för dig, Marke Lille. Egentligen har han bara två saker att välja på. Antingen får du bli pillemåsare på värvet, eller också får du ta värvning. Blir du pillemåsare på värvet, ja, då är saken klar. Men ska du ta värvning, ja, då har du två saker att välja på. Antingen kustartilleriet eller kungliga flottan. Blir du kustartillerist, ja, då är saken klar. Men blir du sjöman, ja, då har du två saker att välja på. Antingen blir du däcksmatros eller också blir du eldare. Blir du däcksmatros, ja, då är saken klar. Men blir du eldare, ja, då har du två saker att välja på. Antingen blir du en sån som står i fyren och lagar en kol. Eller också blir du kollämpare. Blir du en sån som står vid fyren och langar en kol, ja, då är saken klar. Men blir du kollämpare, ja, då har du två saker att välja på. Åtminstone om fartyget skulle gå in. För då stannar du antingen kvar i boxen och går med fartyget i botten. Eller också kommer du upp på däck. Stannar du kvar i boxen och går till botten med fartyget, ja, då är saken klar. Men kommer du upp på däck, ja, då har du två saker att välja på. Antingen kommer du i en räddningsbåt eller också hoppar du i skinnet för att simma. Kommer du i en räddningsbåt, ja, då är saken klar. Men hoppar du i skinnet för att simma, ja, då har du två saker att välja på. Antingen plurrar du om en liten stund eller också simmar du i land. Plurrar du om en liten stund, ja, då är saken klar. Men kommer du i land, då har du två saker att välja på. Antingen blir du bonnadräng på gården där du flöt i land. Eller också tar du bussen hem till Karlskrona igen. Tar du bussen hem till Karlskrona, ja, då är saken klar. Och du kan börja om på nytt. Men blir du dräng på landet, ja, då kunde du lika gärna blivit pillemåsare från början. För på värvet är det bra, ska jag säga det med. Jag säger som min gamla mor sa tema när jag som liten lue kom in på värvet. Hon sjöng: min yngste son, han har kommit in på värvet, in på värvet. Tack snälla värvschef som har frälst han från fördärvet. Från fördärvet. För kronans kaka, säger du. Den är liten, men den är säker. Tänk på det nu när du har blivit vuxen på riktigt, Macke. Och säg det bara två saker jag vill säga till dig. Grattis och ha ett gott.